Hallå, ja. Vad betyder Lars-Åke för dig? Jättemycket. Han är min kärleksprins. Jag är jättekär. Så det bankar i bröstet. Nu svänger vi in genom bommen här. Bredvid bommen menar jag. Han är snäll och hjälpsam och ja. Tjabba. Tjabba. Om, titta vilka snygga skor du har på sig. Men ska du låna någon sån här kärleks- och snustböcker idag? Som du brukar göra. Jag känner mycket kärlek. Ja. Då rullar vi. Det är mysigare att ha någon att göra någonting med. Jag vill läsa lite korsord och kramas ibland. Då. Lite pussar. Det beror på om man har rakat sig eller inte. Och vad händer om man inte rakat sig? Nej, då blir det bara en halv puss. Klara för det går. Ni fuskar ju. Nej då. Nej. Jo-oh. Det var du som är så slöv. Nej fan, ni tjuvstartar ju. Nej då. Vaja vann. Ävlar nu. Skiss mig heter nästa. Mm. Tänk om det går så fort att gifta sig efter en kvart är vigseln över. Prästen har sagt några ord. Leo och Maria har satt på sig sina ringar. Du har bett en bön och sjungit en psalm. Vi har firat 8 år i förlovningsdag. Ja. Har vi gjort. Gjorde vi på midsommardag. Ja. Men lite gud, vad var det åt vi som grillat det var? Ja, vad åt vi? Någonting sånt där tror jag. Ja. Nu är det gifta, nu ska det älska. Jag har bott ihop i 2 år, men har aldrig förut varit gifta. För den första gången ska det älska mig som gifta. Oj, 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 oj. Wow! Går han puss? Håller handen. Jag håller handen. Fan vad gulligt. En puss till. Är vart är hela vägen nu? Nej, var ska vi någonstans? Där. Vi kan åka den vägen kan vi. Det går mycket fortare än man backar. Att man har ingen koll bakåt, men det gör ingenting. Han kör på sked. Då åker han fel hela tiden. Det är gulligt att han åker fel. Jag kör Kolla vad smart. Nya händer. Linda vill att jag ska ta bort allt från... Annars får jag ingen puss av någon. Ja, okej. Okay. Ja, då får vi lyssna på Linda så får hon... Men jag vill ha snorbromsarna kvar. Mm. Vad är det bästa med Linda? Ja, det är för att det... hon är så god och mysig. Hon är ett stöd i livet för mig. Är hon lite deppig så tröstar jag henne och hon tröstar mig. Och... Pirrar i kroppen. Lars-Åke, nu jäklar, nu kommer jag. Man måste visa kärlek till den man tycker om och älskar. Då har man igen i det långa loppet sen. Hej på dig, gumman. Hej. Du är så kjön. Tycker du om min nya look? Jättefint. Tycker jag också. Varsågod, gumman. Tack. Jag får du för att du är som du är. Tack så mycket. Vad är det där för någonting? Det är för jag blir kärlekare. Åh, vad mysigt. Kan du hjälpa dig? Ja. Så, håll i kan du brilla. Så. Så, nu! Men ligg still där då. Plats vid då. Du kastar in den här för jag blir kärlek. Det gör du rätt i. Plump. Plump, sa det. Ska vi åka hem till mig, eller?